järnvägsstationen, där är Salam. Den gamla tyska, en meterspår. Det här är den meterspåriga stationen mot Tanzanias huvudstad Dar es Salaam. Den gamla tyska stationen. Järnvägsstationen, Dar es Salaam. Den gamla tyska, en meterspår. Det här är alltså Dar es Salaam. Kapspåret, det som går till Zambia, Zimbabwe och Sydafrika. 1067 mm. Det som de gör hemma. Gamla trekulor. Thank you.
det var inte mycket att se här. Kineserna som har byggt det här åt dem. Ja, nu är vi på väg in till stan igen då. I 40 graders värme. Sådär ja, då är vi tillbaka till stan igen då. Jag letar upp våra kvinnor någonstans här. I folkmängden. Kakspår, 10-67 mm. Spåret är från Dar es Salaam ner till Kapstaden. Via Lusaka. Och sin bandra. Washington. Mwanaanga wa Marekani Jane Lickerman aliyekuwa binadamu wa mwisho kuitembea kwenye mwezi amefariki dunia akiwa na miaka 82. Zambia. Shirika la anga za juu la Marekani. Så sagt, det här är järnvägen i Morogoro. Posttåget från Avanse till Kigoma. Tidtabellen från Lusaka, nej från Dar es Salaam till Avanza. Jo, hallå. Hur mår ni då? Hjälplig stilla. Hallå. Kom hit. Kom. Kom. Kolla, den andra. Det lille var nog färdig att rida på.